åtta och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och storm och bygga någonting skoj. Det går åtta och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Leo. Lastbilen Leo. Det är vinter ute och det har snöat mycket. Alla bilarna har varma mössor på sig och de är på väg någonstans. Det är dags för mellanmål. Kakor. Vi är inte framme än. Scoop, vem är det du ser? Ska ni ut på en tur? Vi är på väg upp i bergen. Vill du följa med? Nej. För jag har ju hört att det är farliga. Och otäcka! Snömonstret bor i bergen. Bilarna skrattar för de vet att det inte finns något farligt snömonster. Ja, som du vill då. Vi åker dit. Hej då. Hej då. Men titta, Leo tappade de gula dörrarna. Bergen. Scoop är redan uppe på toppen. Leo har lastat av alla delarna. Vad ska de bygga, månntro? En bana! En linbana! De fäster vajern vid stolpar och sen hängs gondolerna upp på vajern. Sen kan passagerarna tryggt åka upp på berget. Nu är stolparna på plats. Det här är en gondol. Det här är hållaren. Den del som gör att gondolen kan hänga i vajern. Det här är rampen. Som bilarna kan åka över för att komma in i gondolen. Vajern. Haha, robotarna är redan på väg upp för berget. De får kämpa hårt. Robotar, hjälp oss bygga linbanan istället. Bra jobbat! De har tagit med en till ramp och en spak. Rampen är på plats och gondolen hänger i vajern. Scoop, starta liften. Den fungerar! Oj, en av gondolerna saknar sina dörrar. Och här har vi dörrarna Leo behöver. Oj. Ja. Jag får ta med dem. Lea är väldigt snäll. Hon är lite rädd för bergen, men hon vill gärna hjälpa sina vänner. Vad gör de där nere? Jag fryser så mycket. Robotarna åker in i gondolen utan dörrar. Det får de inte göra. Det är jättefarligt. Scoop! Hallå! Andra hållet! Vad är det vi väntar på?
Hörrni, det där var knasigt. Varför är ni så trumpna? Har ni saknat de här kanske? Tack så mycket. Du har väl inte sett det farliga snömonstret, hoppas jag? Nu är dörrarna på plats och robotarna är väldigt nöjda. Pass på, dörrarna stängs. Nu bär jag av. Gondolen med robotarna är på väg upp. De gillar att åka linbana. Vad är det som händer? Någonting skrämmer robotarna. Robotarna åker ner igen. Märkligt. Det otäcka snömonstret. Du ska inte vara rädd, Lea. Va? Det är bara skop. Kakor? Robotar, ni behöver inte vara rädda för det otäcka snömonstret. Ut och åk i backen nu. Alla robotarna och bilarna åker nu snowboard ner för backen. Oj då, en snödriva. De kraschar. Robotarna blev alldeles täckta av snö. De ser ut som två små snömonster. Vilken rolig dag vi har haft på berget. Och vilken fin linbana det blev.